Hur var ditt första möte med Olof Palme? Det var väldigt vardagligt. Jag var nyvald riksdagsman och stod i kön till lunchrestaurangen på riksdagshuset vid Sergels torg. Då kom han till samma kö och kände igen mig som ny riksdagsman, och så hälsade vi. Högst odramatiskt. Det var mitt första möte med honom. Hur var han som person? Jag arbetade ju aldrig nära honom. Jag fanns länge utanför den centrala ledningen av partiet. Så jag träffade honom inte på så sätt. Jag såg honom i talarstolen och jag såg honom i debatterna. Och där var han ju levande, intensiv och oerhört infallsrik, måste jag säga. Som debattör har han ibland fått kritik för att han var för engagerad. Men det var det som lockade mig, måste jag säga. Intensiteten, närvaron, engagemanget. Det var en fantastisk känsla och upplevelse. När man stod på samma sida, vilket vi ju gjorde. Hur tror du han var för motståndaren? Ja, det var inte alltid säkert så att det var en framgång. Det finns ju många som har beskrivit debatten med Fälldin exempelvis som att Palme blev för stark och för överlägsen i själva debatten. Men vi som fanns runt omkring honom som aktivister i partiet, vi älskade det. Sen kanske det inte alltid funkade i opinionen, men det var en helt annan sak. Om vi pratar om politiken Olof Palme, hur ser hans politiska arv ut? Han fick ju regera och leda landet under en tid med en socialdemokrati som inte hade samma starka ställning som tidigare. Hitta breda uppgörelser, lösningar. Fanns i den så kallade jämviktsriksdagen. Så det vi ser idag av parlamentariska svårigheter fanns ju också delvis på den tiden. Och han hanterade det på ett väldigt skickligt sätt. Hade ju förmåga att bygga framförallt relationer med Folkpartiet på den tiden. Som ju hade en partiledning som ju också kom på många sätt från samma typ av intellektuell miljö som Olof Palme gjorde. Så det var en skicklig realpolitiker. Han fick väldigt mycket gjort, inte minst i inrikespolitiken. Hans eftermäle har ju kommit att kopplas till hans utrikespolitiska engagemang, och kanske rätt så. Men det var en intensiv inrikespolitisk reformperiod. Inte minst en sån sak som hela utbyggnaden av barnomsorgen. Det är Olof Palmes stora, tycker jag, inrikespolitiska bidrag. Skedde mycket medvetet utifrån barnens perspektiv och utifrån ett perspektiv av ett jämställt samhälle krävde. Att vi i Sverige idag har en bra ekonomisk utveckling beror ju inte så lite på att vi har en fungerande familjepolitik. Med många barn och möjlighet för män och kvinnor att vara professionellt engagerade. Grunden till det lades när barnomsorgen byggdes ut. Och det var ingen självklarhet. Sen följde många länder efter Sverige. Vi blev föregångare där. Och det var inte minst Olof Palmes verk. Hur ser du på honom som utrikespolitiker? Han hade ju förmågan att skapa respekt för Sverige. Genom att driva en egen linje som syntes. Den byggde ju på att vi var alliansfria i ordets bästa mening och vidaste mening. Vi sa vad vi tyckte var rätt. Någon anklagade oss för att vilja vara en moralisk stormakt, och jag tror att det var någon av våra mer kända komiker som sa, och vad är det för fel på det då? Det var det ju naturligtvis inte, utan det var en riktig hållning. Vi tog ledningen i många debatter. Sydafrika exempelvis. Den antikoloniala period som väl egentligen fick sitt yttersta uttryck i samband med Vietnamkriget. Där fanns socialdemokratin i spetsen. Och inte minst Olof Palme, som representerade en ny generation i socialdemokratin. Och som gav röst åt väldigt många unga människor. Som sen följde honom och partiet väldigt länge i många val som sen kom därefter. Så det fick inrikespolitisk betydelse också. Sen byggde vi under den tiden också ut ett bistånd.
som blev världsledande i omfattning. Så vi kombinerade ju en hållning, en aktiv hållning för rättvisa och solidaritet och människovärde med en biståndspolitik som också gav kraft åt det hela på marken så att säga. Vi blev stora internationellt utan att använda vapen. Och det var Palmes stora bidrag tycker jag. Det är 30 år sedan. Hur fick du veta vad som hade hänt? Min kamrat och partiombudsman i Sörmland, Reinhold Furustrand, ringde mig tidigt på morgonen och berättade vad som hade hänt. Och sen blev ingenting mer sig likt. Vad hände med den då? Ja, som ofta när man drabbas av en händelse som är totalt oförutsägbar och omskakande så blir man lite irrationell. Man hanterar sorgen genom att man försöker göra saker och ting. Och jag kommer ihåg att jag var tidigt igång och såg till så att jag var i kommunalråd i Katrineholm, att kommunens flaggor var på halvstång. Den typen av beteende som väl kan tyckas lite futtigt, men som då blev ett sätt att hantera sorgen. Chocken skulle jag säga, för det var ju kanske ännu mer chock än sorg i början. Kunde detta verkligen ske och kunde det ske i Sverige? Och det skedde i Sverige. En kväll, mitt i Stockholm, en natt, när det var som kallast ute också, så kom det mördande skottet. Det var svårt att ta till sig och förstå.